Ja, fy fan, en korv och en bärs och sen 3 poäng mot Ålesund. Så då är det live så. Det blir helt nydligt. Sarsborg Lottomagasinet är gitt till dig i samarbete med Bertlo Sten Sarsborg och Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune. Nå har vi noen kamper inn på sesongen. Ting begynner å sette seg litt rann. Vi har levert bra prestasjoner i serien, videre i cupen. Hvordan vil du beskrive den første delen av sesongen? Ja, litt opp og ned. Altså, vi vel... Jeg gillar ikke å forlore. Så vi har haft några jättebra prestasjoner. Og sen har vi haft lite dippar. Några halvlekar som har varit riktigt bra. Det som är viktigast tror jag, det känns som att vi blir bättre och bättre hela tiden. Att vi får en större förståelse för vad vi vill göra. Och att vi förhoppningsvis bara kommer att ta steg hela tiden. Det är så det känns i alla fall. Ja. Och så har du också varit väldigt upptatt av att vi är ett bra lag. Du ska ha laget till att bli føle och vite hur bra de är, för du präntar in att vi har ett knallbra Sarpsborg Lottelag. Føles det ut som att gutta där på väg att inse det själv att de är knallgoda fotbollsspelare? Ja, men det tror jag någonstans, men det är lite det där att det är ju en de vet de är bra, de spelar ett bra elitlag så här, men det är lite hur mycket initiativ vill man ta, hur mycket vill man påverka matchen i de enskilda momenten, hur mycket vill jag ha bollen? Att vilja ha bollen behöver nödvändigtvis inte betyda att man liksom är någon form av egoist, för det så kan det lätt låta, utan det handlar om att ge vad finnas där för sina lagkompisar hela tiden, att ge alternativ. Att jag har ett kroppsspråk så att du känner när du har bollen att jag finns här för dig om du behöver ge mig bollen. Men också att man inte förbereder sig för att slå massa jävla alibipassningar och spela bakåt, utan man hela tiden förbereder sig för att kunna spela framåt och hota och göra någonting. Sen om man inte kan göra det, då får man spela bollen vidare. Men att man har den approachen då, lite mer lyst. Jag tror att det är också bygga självförtroende. Bygga självförtroende. Tror man att man är bra så får man oftast bra mottagning, man är förberedd, man får lite mer tid på sig. Sen ska man inte undervärdera att motståndaren känner också att fan, den här jäveln, han tror på sig själv. Men där tror jag att vi är. Vi har en fantastisk grupp också, inte bara fotbollsspelare utan som människor. De jobbar hårt och är bra kamrater och bra ambassadörer för klubben. Rätt och slett en bra gäng, och det är inte något som är morsommare än att bra folk gör det bra. Vi fick se en cupkamp igår mot Össia. Och då fick vi också se någon som vi inte har sett så mycket till, någon yngre gutter, någon afrikanere. Är det gutter som vi kanske kan få se mer till nå i framtiden? Vi har fått sett att de kan leverera på första laget. Jo, men det hoppas jag att de ska ta. Det är ju vår tro på att de här spelarna ska kunna ta steg och spela i elitserien. Det är alltid vanskligt. Det är stor skillnad att spela i rekrutlaget här och spela i cupkampen mot tredje fjärde division och gå ut och spela mot Molde till exempel nästa vecka. Det är väldigt stor skillnad då. Men det viktigaste är att de tar steg hela tiden, och det tycker jag att det känns som att de gör. Och sen så är det först upp till oss såklart att lägga en miljö, men för dem som de har chans att utvecklas, men framförallt att de tar de stegen som krävs. Man måste ta ansvar för sin egen utveckling och att de till slut tar tillräckligt stora steg för att faktiskt slå sig in här. För vi vill att de ska slå, vi vill gärna spela med unga spelare, vi vill gärna spela egna unga spelare, vi vill spela rolig fotboll och så, men vi måste vinna matcher också. För det är ingen välgörenhetsverksamhet här. Det är inte det. Det är spännande gutter, så är det också lite spännande att höra med de gutterna som har varit lite skadade nu, som det är lite smårusk med. Vi har Anton och vi har Eirik och vi har kapten Joakim som är skadade. Hvordan ligger han med dem? När kan vi förvänta oss se dem på banan igen? Jag vet inte faktiskt. Egentligen får vi ställa till läkare. Jag vill gärna tillbaka så fort som möjligt, men jag tror att den som ligger närmast att spela är Anton. Och sen så tror jag att prognoserna för både Wikne och Thomasen är lite längre fram i tiden. Det är i alla fall vad jag har hört. Och sen så, det här är en del av fotbollen, att vi måste kunna hantera skador. Och jag tror att vi kommer lösa det. Vi har många bra spelare här, de är så pass flexibla så att om de inte är vana att spela de positionerna så kommer de lära sig det. Och får vi ledare trolla lite också och vrida lite på laget
och se till att vi spelar in våra styck på ett så bra sätt som möjligt. Så att vi ska se möjligheter och hoppas att de kommer tillbaka så fort som möjligt. Ålesund, Molde och Järv på rad och räcke, två kamper här och en nere i Grimstad i löpa en uke. Är det en uke som kan definiera säsongen lite detta här? Jag hoppas inte att den gör det oavsett hur det går. Det är klart att då vi tog tre raka man skulle vilja det, men jag hoppas att vi kan isolera varje match för sig och göra en bra prestation. Sen vill vi såklart ha så många poäng med oss som möjligt härifrån. Det vore ju fantastiskt, framförallt på hemmaplan här, att kunna leverera på ett bra sätt. Men det viktigaste för mig är egentligen att vi får upp en jämnhet i vår prestation. Vi känner att vi blir lite bättre hela tiden. Sen har vi en motståndare att få oss till också. Det är bra lag, det skiljer inte så mycket mellan de här lagen. I alla fall min känsla än så länge. Så att jag tror att om vi bara känner att vi är starkare och bättre. Sen är det en jävla sport det här, va? Så vi får för många poäng som möjligt. Så det vill jag inte säga. Men vi får hoppas att det inte är så. Visst inte, då blir det så att vi tar ja, till ja, det. För då är det grejt att det definierar säsongen. Ja, det är klart. Alltså, jag tror att vi är... Vi får en skjuts av varje bra prestation vi gör. Men jag tror att det är viktigt också. Ska man ha framgång över en säsong så är det viktigt att kunna se varje match som en ny chans, en ny möjlighet, en ny tillfälle att förbättra sig, att lära sig att gå där och sen också gå fullt in mot varje match också. Så man inte liksom också skulle kunna vara så att man tar sikte mot något förmodat topplag och sen så går man på en plump mot ett lag som ligger längre ner därför att man inte har fullt fokus på den. Man ser framåt. Det är jävligt vanskligt. Både om man vill ligga i toppen och om man vill undvika och simma ner i gyttret. Men då säger vi det så att då går vi fullt in mot Ålesund nå på söndag och så bara gläder vi oss till fortsättelsen, Stefan. Ja, fy fan. En korv och en bärs och sen tre poäng mot Ålesund. Så då är det live sen. Det blir helt nydligt. I denna ukas utgave av magasinet kan du vinna en våran boll t-skjorte. Allt du trenger göra det är att skriva Heja Sarpsborg i kommentarfältet. Skriver väl... Våran boll, vel? Ja, våran boll kan du skriva i kommentarfältet. Så är du med i träkningen den här. Hei, jeg heter Julie Staffne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Gøy å få besøk, og kjempegøy å se gleden til alle barna her på Tunebanen, og få lov til å være her sammen med Sarpsborg-spillerne, og ikke minst Otto. Alltid stas å hilse på Otto. Ja, Otto en populær gubbe. Otto populær, og her det gøy, og det veldig gøy at Sarpsborg kommer ut og besøker oss her på Tunebanen, sånn at vi kan få enda flere engasjerte Sarpsborg-supportere også. Og nå gleder vi også oss til kamp på stadion 22. mai mot Ålesund, hvor Tune skal samle så mange av våre medlemmer som mulig og lave liv og røre på stadion. Thank you.
Er dere klare? Så bare klasket den I hjørnet da? Ja. Deilig det. Lærte fra FIFA. Nå skal vi ha en trekning her. Det dem to lager som Petter Nordby sitter her. Nå rydder hele lunsjbordet. Så når dere ferdig med å spise, lar dere alt stå. Gjerne grise litt rundt tallerken. Og så kommer de to taperne og rydder etter dere. Ok? Yes! Da får vi litt stemning her! Det her blir helt fantastisk. Det tror jeg kommer til å bli helt rått. 9 busser som har fylt på. Kommer til å bli helt fantastisk å se så mange sverpinger, og I dag blir det trøkk, og vi skal prøve å slå det på tribunen i dag blir det bra. Spesielt å se Stefan Bilborn-fotballen, som bare vokser og vokser mer og mer, og Anton Saletro som vokser mer og mer, og Lindseth, og fantastisk å se hvordan det har snudd forhold til hvordan vi var I fjor. Veldig morsomt, det våran boll, sier Stefan Bilborn, og så får vi prøve å gjøre dette litt våran tribune også da. Vi må gjøre det, ikke en tvil om det. 9 busser fra Sarpsborg, kjempebra! Stemningen og positiviteten I byen Nåndalen, fortell litt om den. Kjempebra! Og med lørdagen var det jo kjempestemning på kampen da, og da var jo byen var jo full blå, full hele dagen. Full I dommens betydning. Ja. Det var helt nydelig, og det her skal vi bare bygge videre på, vinne fotballkamp her og farve Sars på by blå. Det skal vi gjøre, og vi skal til Europa neste år. Du hørte det her først, vi skal til Europa neste år. God kamp, Tor. Takk for det. Det går bra med mot på. Det gjør det.
Sarpsborg 08-magasinet gitt til deg i samarbeid med Bertelo Sten Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune.